Jaha, nu kommer Amma för att hämta dig, Sola. Jag vill inte att du ska gå hem. Jag vill inte heller gå hem. Vi gömmer oss. Ja! Hej, Amma. Hej, hej. Är Sola klar att följa med hem? Ja. Oh. Vart har de där busfröna tagit vägen? Nej, men de var här nyss. Solas glitterskor. De måste vara här någonstans. Här är ni. Nu tittar hon i skåpet. Men vad synd att de inte är här. Jag som lagat Solas älsklingsrätt superduper smarrig spaghetti. Men jag får väl äta den alldeles själv. Jag älskar superduper smarrig spaghetti. Nej, men Sola. Sola, kom här. Din lilla rackare. Så ja. Alla som har haft kul idag räcker upp en hand. Nu håller vi kvar händerna i luften och vinkar hej då. Hej då. Hej då. Jag vill inte säga hej då. Nej, det vill inte jag heller. Okej, vad sägs om en liten stund till? Ja! Medan vi hjälps åt att städa rummet. Ja, okej. Jag räknar baklänges medan vi städar tillsammans. Och när jag kommer till noll, då är det dags för Sola att gå hem. Är ni med? 10 tulipaner. 9 tulipaner. Här. Okej. 8 tulipaner. 7 tulipaner. Så där ja. Mina skor. Men var är den andra? 6 tulipaner. Här är den. 5 tulipaner. Jag kan inte gå hem utan mina glitterskor. Nu är det 4 tulipaner. Du, vi gömmer dem. Ja. Och sen behöver vi inte säga hej då. Bra, vi slipper säga hej då. Ja, skynda dig. 3 tulipaner. Jag räknar fortfarande. 2 tulipaner. 1 tulipan. Nu är det 0. Var har ni gömt undan Solas skor? Kan de vara i skåpet? Om jag var en av Solas skor, skulle jag då ligga i tvättkorgen? Sola? Aha! Och var kan den andra vara? Bing! Du har väl inte gömt Solas glittersko i toaletten, hoppas jag. Se så, upp med dig. Oj, oj, oj. Bing. Hörru, Bing. Du vet vad som gäller. Ner i toan ska bajs, papper eller kiss. Allting annat är en miss. Fy, blä. Nu måste vi tvätta den här stackars skon. Men jag vill inte att Sola skulle gå hem. Det var därför jag gömde skon där. Nu är den alldeles blöt ju. Kom nu, Sola. Vi får hitta något annat du kan ha på dig. Bing blötte ner min sko. Den torkar så småningom. Men hur blötte du ner Solas sko? Jag gömde den i toaletten. Det var inte meningen att den skulle bli blöt. Gömde du den i toaletten? Jag vill inte säga hej då. Men nu är det inget bra hej då. Nu är det nej då. Ett nej då. Bing. Tror du du kan få det till ett bra hej då igen? Förlåt att jag blötte ner en sko, Sola. Du kan ta min gula stövel istället. Stövlar blir inte våta. Det var ju snällt av dig, Bing. Sola, vill du prova den? Okej. Jag vill gå hem så här. Det är roligt. Du kan
få tillbaka din sko när den torkat, Sola. Och du kan få tillbaka din stövel när du kommer hem till mig. Får jag komma och leka imorgon? Ja visst, det är klart du får komma och leka imorgon. Ja! Okej, hej då Bing. Hej då Flo. Hej då Amma. Hej då Sola. Hej då Sola. Hej då Bing. Hej då. Hej då. Hej då. Och vi vill inte säga hejdå. Så vi gömde hennes glitterskor. Och jag gömde den i toaletten. Och den blev alldeles våt och blä. Och Sola sa att det inte var ett bra hejdå, utan ett nejdå. Så att jag gav min gula stövel till Sola. Och sen sa vi hejdå. Hejdå! Hejdå! Nej, toan ska bajs och kiss och papper. Allting annat är en miss. Ett bra hejdå. Det är någonting för Bing. Hejdå! Ja! Jag kommer kolla på mig, Flop! Ja! Oh, det är en scen! Ja! Vi kan göra en föreställning. Ja, vi gör en föreställning. Vi skulle kunna sång, och så dans. Och akrobatik. Och vad är akrobatik? Det är kullerbytor och sånt. Oh. Oj, det kan jag göra. Och jag kan göra så här. Nej, Pando. Sjung en sång istället. Okej. Du är bra på att sjunga, Pando. Jag med. Jag kan sjunga färgerna i regnbågen. Ja, och jag kan dansa ballett. Oh. Ja. Vi måste ju ha publik. Ja, men vi kan vara er publik, Kajsa. Mm, ja, visst. Mm. Ni är bara 4 stycken. Det räcker inte. Och nu vet jag. Sitt här och titta på mina små regnbågsmöss. Oh, du får sitta här. Och du får sitta där. Jag kan sitta bredvid dig. Eftersom att jag är äldst får jag uppträda först. Sen jag! Sen jag, för jag är ju näst äldst. Oh, men jag vill inte vara sist. Vet du en sak? Sista numret i en föreställning brukar kallas finalen. Jaså? Just det. Och finalen är väldigt viktig. Ja, men vad spännande. Du ska vara finalen. Jag ska vara finalen! Vi ställer oss här bakom. Okej. Kom nu. Jag kommer! Nu är vi bakom scenen. Och där är publiken. Bakom scenen. Fort, Bing! Nu ska det börja! Mina damer och herrar, välkomna till vår föreställning! Först får ni se mig, Kajsa! Ja! Oj, jag behöver lite musik. Åh, jag har musik på min telefon. Ja! Oh, wow! Hon är bra på att dansa. Oj, där kommer Gina! Bing! Och Mulle! Oj, hej på dig, Bing! Gina! Hej, här är jag! Bing! Kajsa dansar! Okej. Vad rosande! Tack så mycket! Visst är hon jätteduktig? Och nu kommer Pando! Ja! Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar vad du är. Nu är det du, Sola! Ja! Sen är det jag! Vilka lilla stjärna där, dingelingelingeling! Jättebra, Pando! Förtjusande, Pando! Och nu är det dags för Sola. Ja! Som kommer att... Jag ska göra vad heter det? Akrobatik. Ja, visst, ja. Akrobatik! Åh, vad spännande. Sola. Tada! Och jättebra, Sola! Tack så mycket, tack så mycket. Och nu kommer finalen där Bing ska sjunga Färgerna i regnbågen. Kom igen, Bing! Hej dig, Bing! Varsågod, Bing. Kom igen, Bing!
tror att han är en smula blyg, Sola. Jaha. En liten smula, ja. Jag hoppas han kommer tillbaka. Är allt som det ska, Bing? Nej. Alla i publiken tittade på mig ju. Ja, visst. Vi ser fram emot att få höra din sång. Bing, vi väntar på dig. Du är ju i finalen. Fast du måste faktiskt inte sjunga. Mm. Jag vill ju gärna sjunga, fast jag vill inte göra det ensam. Men om vi går upp på scen tillsammans då? Okej. Okay. Jag kom då. Titta, där har vi honom. Han kommer tillbaka. Kom igen, Bing. Är du beredd? Här, Bing. Violetta är bra på att sjunga. Hon hjälper dig gärna. Ah. Tack så mycket. Okej. Indigo och violett. Åh, jag kommer, Bing. Jag också. Indigo och violett. Blått och grönt och gult är rätt. Färgerna ska vara så. I regnbågen på himlen blå. Sen orange och rött minsann. Jag gör vår blågul fin och grann. Färgerna ska vara så. I regnbågen på himlen blå. Alla tyckte om min sång, Flo. Precis. Det var väl bra det, Bing? Ja! Vi gjorde en föreställning på scenen i parken. Alla som var där jublade. Och det var jag som var finalen. Och det var det sista i föreställningen. Och det tyckte jag skulle bli toppen. Men sen tittade alla i publiken på mig. Och då blev jag jätteblyg. Fast jag slutade vara blyg. För jag fick hjälp av mina vänner. Och vi sjöng regnbågssången ihop. Och alla i publiken gillade det. Att sjunga, det är någonting för Bing. Jag älskar det här. Vill du också dansa, Charlie? Ja, får vi se Charlie dansa? Charlie! Ja! Bra dansat, Charlie! Jag tror att Charlie snart kan gå. Charlie! Hej, Charlie! Snart kan du gå! Men när kommer Charlie kunna gå? Det är svårt att säga exakt, Bing. Det ser ut som han nästan är redo. Och det är toppen! Igen! Vad kommer sen? Oj, den där! Den här låten älskar jag! Försiktigt, Charlie! Charlie! Så där, ja. Oj! Det här är min plingelingsko, Charlie. Får jag se? Ja då, titta! Men den här är ju för liten för dig. Bing har ju varit liten. Titta, där är jag! Med plingelingskorna! Vad du är söt på den bilden. Var är den andra skon? Det vet jag inte. Den är inte där. Den gömmer sig någonstans. Jag undrar var. Plingelingskon! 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 Charlie! Inte den här! Den här har vi redan hittat! Plingelingskon! Jag har hittat... en gammal strumpa! Jaha. Plingelingskon! Plingelingskon! Var är den? Här är den! Oj! Ta på dem, Bing! En, två, plingelingskon! Tack, Kajsa! De är så söta! Den här fötter är för stora. Ja.
Blingeling! Titta, Flopp! Du har vuxit, Bing. Japp, jag har blivit stor nu. Titta på mina blingelingskor, Charlie. Charlie. Får jag prova dem? Bara en liten stund. Sen får du tillbaka dem. Okej. Hallå, dina fötter är också för stora. Jag sätter dem inte på fötterna. Titta. Dina händer är ute och går. Blingelingling. Blingelingsko. Nu får du prova, Bing. Okej. Ut och gå, ut och gå. Låt Charlie få prova dem. Ja, bra idé. Okej. Nu får du sitta still, Charlie. De passar perfekt. Han gillar dem jättemycket. Kom igen, Charlie. Dansa. Charlie gillar verkligen mina plingelingskor. Ja, visst gör han. Såg ni? Charlie gick. Charlie gick i mina plingelingskor. Precis. Bing, dina skor fick Charlie att gå. Just det, just det. Ja visst. Och Charlie, du gick. Och Charlie, Charlie gick i din skor. Du är så söt i dem. Du borde behålla dem. Men de är ju mina. Ja, men de är ju för små för dig nu. Och Charlie gillar dem jättemycket. Ja, men det är mina plingelingskor. Jag tror att Charlie gillar de där plingelingskorna nästan lika mycket som du gör. Han kanske kan få leka med dem. Bara en liten stund. Ja, bara en liten stund. Här, Charlie. Ska jag hjälpa dig att ta på den igen? Bing vill hjälpa dig, Charlie. Ja, du får låna mina plingelingskor. Bara en liten stund, Charlie. Ja. Sådär. Charlie säger tack så mycket, Bing. Jag undrar om han kommer att gå igen. Kom igen, Charlie. Heja, Charlie! Bing, Charlie gick igen. Tack, Bing. Du får behålla mina plingelingskor. Ah, det var väl bra det, Bing. Plingeling, plingeling. Hej! Jag hittade mina gamla plingelingskor. Men de är för små nu, för jag har blivit så stor. Och då satte jag dem på Charlie, fast han ville behålla dem. Det tyckte jag kändes konstigt, för de var ju mina plingelingskor. Sen började Charlie att gå för första gången. Och det tyckte vi var otroligt roligt. Jag sa att Charlie kunde få mina skor, för han behöver dem nu. Plingelingskor, det är någonting för Bing. Och nu är det någonting för Charlie. Med mina flytkuddar kan jag bada alldeles själv. Ja visst. Jag packar de sista sakerna. Sen är det dags att ta bussen till stranden. Stranden! Ja, jag ska bada med min flamingo. Flopp, kan du blåsa upp delfinen som Pandors flamingo? Det gör vi när vi kommer till stranden. Blåser vi upp den nu blir den för stor att ta med på bussen. Då så, vi kör! Ja, stranden! Rum, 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 rum. Vi kommer stranden! Rum, rum! När ska bussen komma, Flopp? Den kommer alldeles strax. Ska vi se vem som upptäcker bussen först? Okej. Nu ser jag den! Nu ser jag den! Titta! Bussen kommer! Den är här! Bussen! Stoppa! Stanna! Flopp,
Den stannade inte. Det är ingen fara. Den där bussen skulle inte till stranden, Bing. Vår kommer om en stund. Men när kommer den då? Titta, där kommer en buss till. Den ska vi väl åka med. Bussen, bussen. Du åker ju fel, bussen. Oroa er inte. Det finns många bussar. Och alla ska till olika ställen. Vår har inte kommit än. Men när kommer den då? Nu, nu, titta! Är det vår bussflott? Ja, det tror jag minsann. Ja! Ja, nu ska vi åka buss. Vi får låta folk gå av först. Oj, okej. Okay. Nämen, hej Flo. Och hej på dig. Nu ska jag få visa biljetten. Blipp! Kom nu allihop, hejsan. Nu åker vi till stranden. Pando, vänta lite. Oj, lugna dig. Pando, jag var ju först i kön. Jag var mer först. Får jag göra det, snälla? Ja visst, varsågod. Flopp, får jag blippa biljetten nu? Här har du kortet. Tack. Pando, jag vill göra det där. Det gjorde du. Det gjorde jag inte. Du tryckte handen. Jag vet, men det var ju ändå du. Kom nu. Titta, här kom får vi plats alla fyra. Kom nu, Pando. Upp. Så är jag. Pando, jag vill sitta vid fönstret. Jag också. Jaså, men då kan ni väl turas om och sitta vid fönstret. Ja, först är det min tur. Nu åker vi till stranden. Bing, titta! Där är mitt hus! Och där är ditt hus! Ja, visst! Ja, jag kan se vårt hus, Flopp! Rum, rum, buss! Hej då, hus! Rum, rum, buss! Hej då, hus! Där är Algot! Hej då, Algot! Rum, rum, buss! Hej då, Algot! Där är biblioteket! Rum, rum, buss! Hej då, biblioteket! Varför har bussen stannat? Jag vet inte riktigt. Kära någon. Det kanske är fler som ska kliva på här. Jag tror inte det, Pando. Det här är inte en busshållplats. Hallå på er, alla passagerare. Passagerare? Passagerare. Jag måste ringa garaget för den elektriska motorn är sönder. Motorn? Jag är ledsen att behöva säga det. Jag kan inte köra er till stranden idag. Flopp, kan vi fortfarande åka buss till stranden? Jag tror inte det, Bing. Tack så mycket. Det här är den sista bussen till stranden för idag. Och jag tror att den har gått sönder. Men jag vill att vi skulle åka buss. Vi skulle ju bada. Jag vet, Bing. Och jag vill sitta vid fönstret också. Och blåsa upp min delfin. Och nu är jag besviken. Jag vet. Du kan få sitta vid fönstret nu, Bing. Det finns inget att titta på. Det kanske kommer en bärningsbil. Vänta, Pando. Jag vill att vi går av tillsammans. Ja, okej. Jag känner mig besviken, jag också. Hur gör du? Ja, det är inte kul när man vill köra folk till stranden. Och så går bussen sönder. Jag vet. Du, har du lust att sitta på förarplatsen? Får jag det, Flopp? Ja, det tycker jag låter kul. Ja! Titta på mig! Brum. Du kan pröva mitt förarkort för att aktivera biljetter. Tack så mycket. Du behöver passagerare, Bing. Vill du prova den här också? Ja, gärna. Oj, vad kul! Hallå, titta! Jag fick köra bussen. Vroom, vroom, vroom. Visa mitt förarkort för skärmen, tack. Sådär ja, delfinen är färdig. Oj, hej på dig delfinen. Tack snälla Flopp. Nu åker vi förbi parken. Vroom, vroom, buss, hej då parken. Och förbi Ellas affär. Vroom, vroom, buss, hej då affären. Hej! Idag skulle vi åka buss till stranden. Och jag ville visa biljetten själv. Men Pando gjorde blippet och satte sig vid fönstret. Och vi sjöng en sång. Och det var kul. Men sen
gick bussen sönder och jag blev besviken. Men sen sa den snälla chauffören att jag fick köra bussen. Ibland kan det bli en kul dag även om man inte åker till stranden. Att åka buss, det är någonting för Bing. Och jag är en jättebra busschaufför. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte. Och nu ska jag välta alla husen. Glamp, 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 glamp. Jag är också en jätte. Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna. Så det är dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir blöta om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har redan stövlarna på mig. Glamp, glamp. Jag är en jätte! Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Okej, då går vi. Kom, Sola! Ja! Klamp. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor jätte med stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla trädet. Se upp trädet! Jätten kommer! Klam! Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen! Klam, den klam, andra jätten klam, är ute klam, efter dig. Klamp. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... Stopp! Precis! Vi får vänta på grön kanin. Akta! Vi höll på att bli genomblöta. Vi jätter oss stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... Nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Titta på pärlorna, Bing! Åh, massor av pärlor! Plask! Jag är en jätte! Sola, titta på den där! Plisk, plask! Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing! Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask! Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Plask! Bing! Jag hittade en jättestor pöl! Kom! Men du! Den där är ju ännu större! Plask! Hallå, titta! Den här är faktiskt ännu större! Plask! Ja! Oj! Det här är den allra största! Bing! Yeho! Akta dig! Usch! Bläh! Det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Okay. Jag fryser. Titta, Amma. Oj, vad är det som hänt här?
Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, Amma. Vi lekte liksom jättar. Mm. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Mm. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kör, han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Åh, verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Mm. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Mm. Och en stor gosig handduk. Mm. Och en stor mumsig morotsbulle. Åh, ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Okay. Dina kladdiga stövlar, Bi. Ja! Hej. Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter glamp, glamp, glamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte. Mm. Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Mm. Mm.